Sådär, idag blir det en kort lunchklubb. Vi har båda annat för oss, men lite hann vi väl med i alla fall, så välkomna. Anna-Maria Corazza Bildt, tidigare moderat EU-parlamentariker. Hon är inte kvar i parlamentet just nu, vad jag vet. Men nu ska hon ställa upp för Liberalerna, ni vet det här partiet som har en dildo som symbol. I EU-valet 2024. Vad säger du om det, Öystein? Jag tar oss för pannan, säger jag bara helt enkelt. Hon är också en av de här lyxsökarna, va, som vill håva in alla miljoner som går till de som sitter, bland annat som sitter och stickar då i parlamentet. Då. Vi har en svensk politiker som gör det och håvar in 270 miljoner. Ylva Johansson, ja. Ja, och så att, vad ska man tro annars? Va? Och, hon vill ju stå upp då, står i den här artikeln i Fria Tider då, mot högerpopulister som vill splittra och isolera oss. Jag vet inte vad menar hon då, att sossarna ska gå och liera sig med Moderaterna för att enas istället. Dessutom verkar hon ta avstånd från sin man där som ju tidigare varit, i alla fall vad jag känner till, moderat. Så att det är fånigt va, men läser man vidare va, så hon gillar inte nationalister, va? Bland annat Viktor Orbán, de som värnar sitt eget land. Hon är en globalist rätt upp och ner, rakt igenom. Va? Hon vill ha en världsregering och där vill hon själv såklart helst ha en plats och bli belönad för att hon har vurmat för en världsregering. Dit hör ju också att krossa Ryssland såklart, därav kriget. Men det är intressant tycker jag, och man är föga förvånande. Va? Den ena dåren efter den andra dyker upp bara, va? Och som gubben i lådan och har massa jävla vilda idéer för sig och som inte alls egentligen är förankrat, skulle jag påstå, bland folket. Men Nej. det behöver man ju inte ha nu för tiden heller. Det är bara att köra över dem och låtsas som att de, eller låtsas som, ge fan i dem, låter dem betala skatt bara helt enkelt och finansiera deras egen lön. Det har ingenting med demokrati att göra alls, men ja, Nej. det är min. Hon säger så här, hon ska vara en stark röst för mer liberalism i Europa och i Sveriges EU-vänligaste parti. Okej. Ja, Det kan vi väl kalla dem för. ja, Men man kan kalla dem det också är för ju det att parti som det mest här av allt skiter i Sverige. ja, det kan vara ett litet taktikfel här för den här makthungriga människan. Eftersom Liberalerna, de åker nog ur riksdagen vid nästa val 2026. Och åtminstone är opinionen åt det hållet nu. Det andra är, tror hon verkligen då att man kommer in i EU-parlamentet istället? Tveksamt. Jag vet inte, men den ena girar efter den andra, va, greppar alla halmstrån de kan för att sko sig själva på skattebetalarnas pengar. Det är kort och gott så. Hon säger ju Det har ingenting dessutom med. att sådana här nationalistiska demokratiska figurer som till exempel Marine Le Pen i Frankrike, Matteo Salvini i Italien och då du nämnde ju Viktor Orbán i Ungern behöver ställas till svars. Och Jag fattar ingenting liksom. Det för är vad då? helt hål i huvudet, säger jag bara. Det är helt ofattbart. Dessutom är det så att som du också var inne på här tidigare, att med Liberalerna, hon ska liksom för att hindra splittringen. Men vadå splittringen? Liberalerna har ju knappt något alls folkligt stöd. Det är därför de är på väg att åka ur riksdagen och hamna utanför riksdagen. Det betyder alltså, det här är ingenting som folket vurmar för, Liberalernas program, annars hade man ju röstat på dem. Då hade de haft ett större, vad ska man säga, stöd hos folket, men det har de ju inte. Men så är det med globalisterna, de skiter i folket. Och idag skiter nästan alla sittande politiker i folket. Alltså det som är underlaget för deras egen existens. Det behöver man inte bry sig om. Systemet ser ut så idag. Ja, du har tyvärr rätt. En annan sak som hände som vi egentligen, om vi haft lite mer tid, kunde ha tagit upp också, det är val i Slovakien, alltså den delade före detta Tjeckoslovakien, Tjeckien, Czech Republic och Slovakiska republiken. Nu den 30 december väljer de, och det ser ut att bli en jättestor seger för deras socialdemokratiska parti. Och det intressanta med det partiet är att de är mera ryssvänliga än den sittande slovakiska regeringen. Och man har ju, i opinionen så är 50% av slovakerna, de anser att USA är den stora säkerhetsrisken.
Jag vet inte, men de var ändå först med att skicka stridsflyg till Ukraina bland annat. Men det är då den sittande. Sittande, precis. Va? Men de har inte varit på Bilderberggruppens senaste möte förmodligen. Nej. Och heller inte på World Economic Forum. Det är där de blir hjärntvättade i huvudsak. Ja. Så att, och sen har de ingen tradition liksom att internt kanske i landet. Jag kan för lite om Tjeckien, du ska bli erkänna, va? Eller Slovakien menar jag. Ja. Och, men ja, det hette Tjeckoslovakien fram till 93. Ja, innan var delat, ja, precis. Precis, ja. Va? Nej, men det blir väl spännande att se då, fortsättning på det här, va? Det är en liten uppstickare som vill närma sig, så att säga, verkligheten lite, ja, grann då. Så och att, man ska det komma ihåg att de var ju med i Warszawapakten fram till 91 när den upplöstes, va? Tillsammans, ja, precis, då hette det Tjeckoslovakien, men tillsammans med Bulgarien, Tyskland, Ungern, Polen, Rumänien och givetvis precis. Sovjet själva då. Så att, och de har ju gräns mot Ungern och de har gräns mot Ukraina, det här landet. Och huvudstaden Bratislava är oerhört fin nu för tiden. Ja, det ska vara det. Jag har ett par vänner som har varit där precis. Och, ja, det ligger vid Donau. På andra sidan har vi Wien i Österrike. Andra, ja, sidan floden. Det är ett jättehärligt ställe. Väldigt centralt i Europa. Så medan Anna Corazza Bildt här går åt globalisthållet, så är det fler och fler nationer som går åt det andra hållet. Så det är lite intressant. Hon tycker hon tjänar för lite som hon gör idag, va? Så att hon är ute efter pengar helt enkelt. Va? Ja. Det är precis som Carl Bildt har sitt på det torra sedan lång tid tillbaka ekonomiskt. Så att, oja, Kalle har lite pengar också. Ja, det är klart. Som CIA-agent så har man ju lite pengar. Exakt, och han har massor med uppdrag i styrelser. Ja, det är ju en intressant grej med Carl Bildt. Han var ju högst inblandad i det här som står åtalet som pågår mot Lundin Oil. Lundin, ja, då var han ju storägare och satt i styrelsen i Sudan när man nu är anklagade för folkrättsbrott. Mm. Men inte ens, han är inte ens kallad till förhör, Carl Bildt. Det är så riggat allting, så inte klokt. Ja, det är otroligt. Makthavar familjer, hur de beter sig. Ja. Okej, det får bli allt för idag, just nu. Jag är ledsen för jag har inte mer tid. Nej, jag också mycket, så att det är helt okej. Ja. Vi säger så, tack publiken och tack. Tack ändå publiken, ska jag absolut säga. Tack för att ni tittar på oss. Det är jättekul att se att tittarsiffrorna tycks vara populärt. Ja. Så att det är det som driver oss. Jajamän, absolut. Okay. Sen är vi tjingeling som Hasse brukar säga. Ja, tjingeling.